Jag heter Lars-Åke Nordén. Jag kommer från Uppsala universitet och där jobbar jag som ämnesdidaktisk forskare inom datavetenskapens didaktik. Jag är väldigt intresserad av vad som händer när man tar en stor mängd personal, till exempel lärare, och säger att nu måste ni skaffa er nya kompetenser, till exempel digitala kompetenser, därför att det kommer att vara väldigt viktigt för er i er praktik. Så jag är intresserad av hur de här lärarna bygger upp de här ämneskompetenserna, hur de förändrar sitt förhållningssätt till digital teknik och vilka värderingar de har och hur det här utvecklas över tid. Eftersom det här med lärares värderingar och förhållningssätt är någonting som man har sett att det väldigt ofta överförs på eleverna och har en relation till elevernas lärande. Därför är det viktigt att lärarna har ett sunt, realistiskt förhållningssätt till området. Sen så jobbar vi också med någonting som heter självskattning, som handlar om att en lärare som känner sig trygg i ett ämnesområde har en större benägenhet att faktiskt kunna påverka elevernas lärande positivt. Om man får kunskap om hur man bygger upp sån här självskattning, hur man stärker lärares ämnesidentitet inom det digitala området, så kan det påverka vilken typ av kompetensutvecklingsinsatser man satsar på, vilken typ av undervisningsformer som man använder i klassrummet. Så att det finns en väldigt stark koppling mellan det här och praktiken som lärare har, både i termer av undervisning och kompetensutveckling. Många lärare har en tendens att underskatta sin egen initiala kompetens inom det här området och problematisera kring sin initiala kompetens. Så att om man lyckas avdramatisera det här och skapa en medvetenhet hos lärarna om att de faktiskt redan kan väldigt mycket om det här, så har det en positiv påverkan på deras självskattning och deras självbild och deras undervisning.